Tadic mot Ravelli. Här springer han fram mot bollen och skjuter där. Och Ravelli räddar! Han räddar! Han räddar! Och Sverige är i VM-semifinal! Sverige är i VM-semifinal! Oj, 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 oj! Som nickar bollen mot mål. Och då är Luis Suarez där och räddar med vänsterhanden. Straffen, utvisningen är solklar. Nu har Ghana jätteläge. Vem ska slå straffen? Om inte Asamoah Gyan. Suarez är utvisad. Vi är framme i den 122 minuten. Matchens sista spark. Afrika har aldrig varit i semifinal i VM. Asamoah Gyan med höger där skjuter. I ribban! Han missar! Han missar! Oh mon dieu, my god, what is going on? Han missar straffsparken! Han bränner den! Han sumpar den! Allt skiter sig för Ghana! Och Asamoah Gyan missar straffsparken! I svensk ägo. Tim Källström med ett inspel mot straffen och tänkt för Ibrahimovic som nickar bollen bra i mål! Zlatan Ibrahimovic gör mål för Sverige, nickar in reducering till 4-1 i den 62 minuten efter ett utmärkt inlägg från Kim Källström som alltså var petad av Erik Hamrén i den här matchen. Källström med en ny passning nu mot Mikael Lustig som håller bollen i straffen och tar ner bollen också, skjuter där i mål! Mikael Lustig reducerar igen sen Kim Källström ännu en gång, den på förhand petade Källström. Ännu med en mycket, mycket fin passning. Reducerat till 4-2 i den 64 minuten. Kanten mot Kacaniklic och han vinner den. In i straffområdet då. Finns Johan Elmander, Kacaniklic som har bollen. Som med passningen, Elmander skjuter i mål! Johan Elmander skjuter i mål! Efter ett utomordentligt fint förarbete av Kacaniklic. Och Sverige reducerar igen. Det är 4-3 i Berlin. 4-0 blev 4-1 i Ibrahimovic. 4-0 blev 4-2 när Sverige reducerade andra gången Lustig. Och nu i 76 minuten är det Tyskland 4, Sverige 3. Ett bakom bara. Ett enda mål skiljer. Ja, det är en fin passning. Berang Safari till Kacaniklic. Och han tittar upp och slår en suverän passning. Och han hinner före. Det är bara Strober igen som är illa ute. Elmander hinner före och styra ner den i målvaktens vänstra gavel. Oj, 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 Lasse. 18 landslagsmålet i 68 kampen på Elmander. Vi är på väg att uppleva ett av svensk fotbolls största mirakel genom alla tider. Ett fyra mål här skulle få hela världsbilden att ändras i svensk fotbollshistoria. Men först kommer tyskarna. Klose nämligen utifrån höger lägger in bollen i straffområdet. 4-3 alltså mellan Tyskland och Sverige. Fullständigt osannolik utveckling i andra halvleken. Fanns inte på kartan att det överhuvudtaget kunde vara här. Men där är det. Ibrahimovic kommer med bollen i höger uteposition för Tobias Sana. 92 minuter på klockan, 4-3 till Tyskland. Sana utmanar försvaret. Har han kraften att komma förbi? Rullar bollen bakåt, inspel Lustig. I straffområdet nickar Elmander vidare. Och där är Kacaniklic som ner bollen på rubben. Och så går det till Ibrahimovic i straffområdet. Han gör en dragning och skjuter där på en kastande tysk. Kommer svenskarna igen. Källström. 92-15 på klockan. Källström ett långt inspel i straffområdet mot Ibrahimovic panna. Och så går bollen för Elm som skjuter. I mål! I mål! I mål! Rasmus Elm gör fullständigt osannolika 4-4 för Sverige i Berlin och Tyskland. Svensk fotboll, största mirakel. Jag bannar med någonsin, Ralf. Det är fullständigt otroligt att Sverige kvitterar till 4-4 efter 92-30. Det är ett av idrott. Ralf, det är osannolikt. Blås av. Fullständigt osannolikt ögonblick i svensk fotbollshistoria. Mot detta Tyskland i Tyskland från 0-4 efter 56 minuter till 4-4 när de blåser av. Det blås av, människa! Tyskland tappar 4-0 till Sverige som gör 4-4 på slutet. Bra jobbat av Ibrahimovic i höjdduellen. Helt otroligt! Går på en jobbig boll, får ner bollen, studsar ner, han drar dit en Elm. Ja, men det här finns inte, Lasse. Helt vansinnigt otroligt, Ralf. Blås av. Nu är vi 93:15 på klockan. Domaren startar spel igen. Och Reinfeldt jublade på läktaren i Tillberken. Och domaren blåser av. Och den tyska publiken buar. Och Ralf, njut av dessa burop. Därför att det är en hyllning till Sverige som kommer tillbaka på ett sätt som inte är möjligt, trodde jag, i världsfotbollen. Att Tyskland ska 4-0 hemma och tappa till 4-4. Men det sker i den andra halvleken. Och det var ju baskemed så att Sverige kunde ha vunnit med 5-4 också. För Sana hade ju öppet mål innan vi fick Elms 4-4. Ja. Det är vansinnigt, Ralf. Tycker du det? Vad tror du jag tycker? Och
svenskar som inte vinner pucken. Istället är det Bekbolato som ställer in i offensiv zon. För vitrutan Antonenko kan han skjuta och dra. Han är duktig på det. Oj, men håller pucken på bästa. Micke Nylanderis, men vinner ingen yta utan tappar snarare yta. Jagar av fyra svenskar. Så spelar han koppa till sist vägen. Han går över röd för vitrutan skjuter från mittzon. Och Solo tappar pucken! Solo tappar pucken! In i mål! Tommy Salo tappar pucken från mittzon! In i mål! Och det är 4-3 för Vitryssland! Det är 4-3 för Vitryssland efter 17:36. Katastrofen är ett faktum. Det är 4-3 för Vitryssland efter 17:36. Det är fullständigt otroligt. Ett skott från mittzon tappas in av Tommy Salo. Tommy Salo tappar in pucken. Det är fullständigt osannolikt. Och Sverige är ute ur turneringen med bara 2:24 kvar att spela. Vi är på väg mot det största svenska idrottsfiaskot sedan Japan 1936. Katastrofhuset! Det är bara 7 sekunder kvar. Messi som pucken ut i zonen. Och det största svenska idrottsfiaskot sedan Japan 1936 är ett faktum. Detta är en skam för svensk ishockey. Sverige förlorar mot Vitryssland med 4-3. Och det är en fruktansvärd upplevelse att som svensk idrottskommentator få uppleva ett sånt totalt svenskt idrottsfiasko som fallet är i Salt Lake City. Det är fruktansvärt. Vitrysslands glädje är total. Vitryssland vinner alltså över Sverige med 4-3. Och det som inte kunde hända, det har hänt. Det är fullständigt ofattbart att detta svenska ishockeylandslag totalt har havererat. Totalt har havererat och svarat för det största svenska totalfiaskot vi upplevt i svensk idrottshistoria sedan 1936. Rättio sekunder kvar, 5-3 Sverige. Så får Alfredsson pucken i vänstra cirkelskant och skjuter hårt, men Martin räddar. Pucken studsar upp för retur. Louis Eriksson lägger tillbaka på Alfredsson. Alfredsson i vänsterbacksläge. 20 sekunder kvar, spel 5-3. Magnus Johansson och Bäckström. Vi förlänger mål in långt ut till höger. Flippar in mot mål. Där kommer retur för Louis Eriksson och så är det läge mål. 1-0 Sverige. Louis Eriksson från Niklas Bäckström och Magnus Johansson. Spel 5-3 efter 6 minuter 41 sekunder. God morgon Sverige. Ljungberg är fri och han kommer skymta bort, räddar en vandring på returen. Bollen lever nära mållinjen, Nico Polin kommer fara med Peter Hansson. Och Hansson! Det är mål! Han gör mål faktiskt! Gör mål! För Sverige! Det är 2 mål mot 0! Och Ibrahimovic mål! För ett drömmål så är Hansson ett jävla skitmål! Men det bryr vi oss inte ett dugg om! De räknas lika mycket skulle jag säga. Sätter han väl upp den i krysset. 1-1 efter 3 omgångar. Och Fredrik Pettersson tar en sats som är i ögonfallande lång. När han tar pucken går han för att Sverige ska skaffa sig greppet. Åh, Jesus! Ja, men se där, ja! Ja, men så ska man ju göra! Hålla på att dribbla, Hansen. Åk fram och så dribb titeln bara! Fredrik Pettersson. Och Sverige har nu chansen att avgöra. Jordan Eberle ska slå för Kanada. Fredrik Pettersson, det var den hårdaste straff jag sett i Globen någon gång i alla fall. Jordan Eberle mot Jonas Enroth. I Enroth den svenska hjälten. Sverige mot semifinalchansen. Och Sverige är i semifinal i ishockey-VM på hemmaplan. Efter att ha slagit de stora förhandsfavoriterna Kanada med 3-2 i en straffläggning som får en kopia av de olympiska spelen i Lillehammer att framstå. Och om ni har glada svenska spelare, lyckliga svenska supportrar, så har ni den gladaste coachen i hela VM så här långt i Per Mårts. Sverige i VM semifinal på lördag eftermiddag mot Finland. För vänstra cirkel till Micke Renberg. Renberg då via Sarin bakom Ulrich Sundin. Går in framför, men backar vi till mål! Mats Sundin gör 1-0 för Sverige! Efter 4:45, en drömöppning för Tre Kronor! En alldeles sagolik öppning för ishockeylandslaget Tre Kronor. 1-0, vilket tystar Hartwall efter 4:45. Efter Per-Johan Axelsson. Det är kanske ett bra jobb utifrån Sarin, men Koivo får upp pucken till Janne Minima backposition. Minima flippar mot målstyrning, kommer och med mål! Timo Sällene, 1-1. Simon i högerbacksläge, Minima i vänsterbacksläge, Sällan är framför kassen, liksom nu Peltonen. Här kommer Toivo, öppna spel för Sällan ut till vänster, skjuter direkt, där i mål! Pucken i banan för Tommy Kallio, Jocken är med framför buren, 1:30 kvar av perioden. Kallio i mål! Herregud! En jättetavla av Tommy Salo!
och Tommy Kallio skjuter 3-1 från en omöjlig vinkel. Grintan bryter in, skjuter Salo, räddar returen, måste undan. Finland har kommit på den igen, svenskarna träffar inte pucken. Inte nu heller, backar Finland boll. Ja, herregud. Timo Rintanen. Och det är 4-1 till Finland. Till Sälenä, Sälenä är in i vänstra teknisk cirkeln. Skjuter, och boll. 5-1 för Finland. 5-1 till Finland. Tre målskytt i sin 100-dag. Kamp på Sverige reducerar. Ett 5-2 mål för svenskarna efter 8-0-4. Forsberg glider in i cirkeln, ställer inte sett var in framför mål. Där kommer Dick Ternström och sparkar pucken, den är farlig framför den finska kassen. Boll! Peter Forsberg trycker dit en backa. Svenskarna igen, nu är det Höglund i alla fall i offensiv zon. Peter Nordström i Sarjön, spelar pucken, bra läge för svenskarna. Där Jörgen Jönsson sliter, han kommer ur vinkelspel i boll! Sverige! Jonas Höglund! Reducerat till 5-4! Vilken underbar passning av Jörgen Jönsson! Sverige är bara ett efter 17-20 andra. Och hör vi tystnaden. Forsberg långt ner i egen zon. Kommer pucken nu över blå. Nu över med röd. In i offensiv som något till vänster. Håller pucken fortfarande. Skrinnar ner bakom buren. Gör mål, köksvägen! Peter Forsberg gör ett drömmål! Peter Forsberg gör ett drömmål! Han gör ett oerhört vackert ishockeymål! Över hela rinken. Åker runt och luggar ett helt finsk lag. Lurar målvakten Nurminen och lägger in pucken köksvägen. Ett drömmål för Tre Kronor. Ett drömmål för Peter Forsberg. Och Sverige är i fatt. Sverige når 5-5 efter 8-22. Sverige tekningen, men kan ju hålla pucken i zonen då. Sundin skjuter för styrning, kommer i mål! I mål! Per-Johan Axelsson! Och Sverige gör 6-5! Det är fullständigt osannolikt det som händer i Helsingfors. Sverige har vänt mot Finland efter 15-06. Så styr Per-Johan Axelsson in Ronny Sundins avslut från distans. Ett löst skott, så himla löst som alla lösa kan vara. Men det räcker för Per-Johan Axelssons styrning går in mellan benen på Pasi Nurminen. Och Sverige har vänt och leder med 6-5. Det är fullständigt osannolikt, det kan nästan inte hända. Otroligt! Det drömmål igen av Zlatan Ibrahimovic som gör 1-0 för Sverige på volley. Och det är ett drömmål som är så läckert som så få andra kan göra. Och Ibrahimovic ser till att frälsa de 20 000 åskådarna. Titta Ralf runt omkring dig hur de står upp och jublar och sjunger när Sverige tar ledningen med 1-0 mot Frankrike. Så väl avväckt en volley från Zlatan Ibrahimovic. Så superläckert det är. Och så härligt att se. 1-0 till Sverige. Churi har levererat passningen. Var är pucken? Och jösses vad nära. Den låg alldeles fri vid mållinjen. Var är pucken nu då? Det är ingen människa som kan tala om vad pucken är. Men domaren menar på att det är mål och svenskarna är upprörda. Ska vi se om vi får se det här då? Men det är omöjligt att se där. Det verkar som att de tänker drömma mål utan att ringa på det. Jag ställer mig frågan till det här läget eftersom Sverige har... Nej men Sami, de måste ju ringa på. Titta, en videomåldomaren tänder lampan. Först åker domaren ut. Varför ringer han inte från början? Fullständigt uppenbart att de måste ringa på en pucken inne. Uppenbart. De gör det, Lasse, de gör det. Nu har vi bilden här som är lite bättre. Den är inte över linjen. Den är inte över linjen, men om situationen innan det här, när Enroth får pucken på skridskon, det är mycket möjligt att den kan vara inne i det läget. Nej, det är ju inte klokt. Det är alltså inte mål, vilket de dömde från början. Men tack och lov finns det videomåldomare som stoppar den vitryska domarduon från en riktig domartavla. En riktig domartavla var på väg alltså. Och då ska han skruva den mot straffpunkten till kanske, kan vi tro. Han tar snäv ansats i alla fall, springer fram mot bollen viktigt nu. Träffar den med vänster, men skruvar sig mot bortre straffområdet där Jakobsson nickar vidare bollen. Slås in i mitten från Albeck, det är Karabalik i mitten, där är Mellberg. Där är Ljungberg, så faller Ljungberg och Martin på fång ut och bollen går mot boll. I mål! Det är ett drömmål av Zlatan Ibrahimovic! Det är inte möjligt! Han klackar bollen i mål! Det är inte möjligt! Det är inte sant! Jag tror inte att det är sant! Lugna ner dig lite, det är underbart. Jag var orolig för att de skulle göra högspark på Ljung, men försökte med en brassespark här. Han klackar in den med höger. Den dalar in precis i krysset. Jag tror det kan han vara, men det är i alla fall italienare som står på mållinjen. Dalar in precis i krysset. Härligt, Zlatan Ibrahimovic. Mycket, mycket bra. Svenskarna släpper
sliter och kämpar för vinna tillbaka bollen. Det gör Kenneth också, sen Henke Larsson stressat och lurat i Gjärdrud till ett misstag. Och så Henke Larsson alldeles ensam. Han är alldeles fri. Henke har rundat målvakten. Han har öppet mål och skjuter i mål. Sverige gör mål i fotbolls-EM. Mamma mia! Femtioåttonde minuten, 0-0 mellan Sverige och Argentina. Och ett svenskt mål skulle ju få en fantastisk betydelse. Anders Svensson eller Henrik Larsson. Larsson fram mot bollen, han hoppar över. Svensson skjuter istället, ett bra skott. Och mål! I mål! Anders Svensson gör ett drömmål på Finnsberg. Och Sverige tar ledningen. Med osannolika 1-0. Och hela svenska laget ligger i detta hög. Med Svensson och Anders. Avbitar ordinarie spelare allihopa. Och Anders Svensson frälser Sverige i den 59:e minuten. In på stopptiden i matchen, i öppningsmatchen på nya nationalarenan Sverige-England 3-2. Sverige 1-0 i första, Ibrahimovic. England vände med två mål i loppet av 6 minuter efter dryga halvtimmen spelad. Men i den andra halvleken har Zlatan Ibrahimovic 22 ytterligare mål. Kvitteringen i 78 minuten och 6 minuter senare på en frispark från över 30 meter. Här kommer Hart ut för att nicka undan bollen mot Ibrahimovic som går in och vinner. Och försöker med cykelspark. Han gör en volleybicykleta, ett cirkusnummer och ett artisteri som är fullständigt obegripligt. Det är fullständigt obegripligt. Han gör ett mål för 4-2 Sverige, sitt fjärde mål i matchen, som är den här arenans häftigaste mål. Ja, såklart idag, men för många år framöver. Vilket mål! Vilket underbart, vilken teknik. Och på riktning på den. Han hade koll på det. Vilket fullständigt vansinnigt fotbollsmål. Det finns inte det. Ta tillbaks den där galan och dela ut det här till priset till årets. Kolla vad det är. Oerhört vilket mål han gör. Publiken står och applåderar. Det är helt oerhört. Nej, det är makalöst. Oj, vilket härligt mål.